Myndigheten för kulturanalys skapades av den förra regeringen för att utvärdera och analysera den förda kulturpolitiken. Myndigheten har 2015 hamnat i blåsväder där den nuvarande regeringen ville lägga ner den, men har nu fått flyttat till Göteborg. Flyttat till Göteborg. I oktober. Här har vi Klara Thomsson som har varit där och lett flera av de utredningar som vi har haft tillfälle att ta del av. Och nu ska du presentera den här som heter Vilken mångfald. Vilken mångfald, precis. Tack snälla. Vad roligt att du är här. Yes. Så ni har flyttat till Göteborg nu? Vi ingår bland de myndigheter som ska omlokaliseras. Så att nästa oktober i 2018, då flyttar myndigheten. Och det här ifrågasättandet av myndigheten som kom 2015, är det över nu? Eller? Ja, det är däremot över. Men... Nej, Göteborg ser mycket fram emot att vi kommer och vi tycker också att det ska bli jättekul. Nu ska jag ska bara, förlåt, jag... Ja visst, det är ingen brådskande, vi är före i tiden. Är vi det? Är det någon av er som medan du fifflar, är det någon av er som ville ha en fråga till den förra panelen som vi missade? Varsågod. Ja. Anthony, här har du en liten sån här, kan vi använda? Frågan är, hur många är det som deltar på hur många platser i landet? Okej, så i första delen av projektet så lokaliserade vi 160 båda kollegor och mentorer. Vi hade fokusområde i tre olika länder. Det var Södermanlands län och Östergötland och Stockholms län. Ida? Ja, att vi ska fortsätta nästa år. Kan ni berätta lite vad planerna är för nästa år? Ja, alltså, de andra panelen kommer att prata om, men jag vill bara säga att... Hela dagen kommer att sysselsätta sig med den frågan. Det är en här programpunkt för det. Men jag vill bara säga att vi ska jobba nationellt. Jag är redo. Vad kul, Klara. Jättebra. Då bryter vi frågestunden och så ger jag ord till Klara Thomsson, Myndigheten för kulturanalys. Tack för att jag har fått komma hit. Jätteroligt. Jag ska alltså presentera den här rapporten. Vilken mångfald, där kulturanalys undersöker hur statliga och regionala kulturinstitutioner tolkar och arbetar med sitt mångfaldsuppdrag. Samt vad de ser för utvecklingsmöjligheter i det här arbetet. Och den här studien, den har vi genomfört dels för att vi, kulturanalys alltså, har i uppdrag att bedöma utvecklingen när det gäller mångfald, tillgänglighet och jämställdhet på kulturens område. Dels eftersom vi 2015 publicerade studien Kultur av vem, som visar att personer med utländsk bakgrund är underrepresenterade bland de anställda i kultursektorn. Och den här studien som jag presenterar idag, den söker förklaringar till varför det ser ut som det gör genom att då... Alltså vad finns det för hinder? Vad finns för utvecklingsmöjligheter i arbetet att främja etnisk och kulturell mångfald när det gäller publik, när det gäller personal och när det gäller innehåll? Studien är baserad på 30 intervjuer med företrädare för kulturinstitutioner och en analys av deras styrdokument för området. Själva uppdraget att statliga kulturinstitutioner ska integrera ett mångfaldsperspektiv i verksamheten står idag i deras förordning med instruktion. Innebörden av det här uppdraget förtydligas inte i instruktionen, men att arbeta med att främja mångfald förknippades under slutet av 1990-talet och början av 2000-talet med integrationspolitiken. Och då handlade det om att man skulle verka för att allas lika vidgats. Och handlar om att man ska verka för att alla, oavsett diskrimineringsgrund, och där finns ju 7 diskrimineringsgrunder, och bostadsort ska kunna ta del av kultur. Och mångfaldsuppdraget, det handlar även om att man ska skapa förutsättningar för ett varierat konst- och kulturutbud. Och dessutom så lever då det här
med snäva tolkningen av mångfaldsuppdraget kvar med inriktning på etnisk och kulturell mångfald. Så alla de här tre perspektiven existerar idag samtidigt på mångfaldsuppdraget. Och det här är det många kulturinstitutioner som tycker det är bra. Det är ju en möjlighet, ett stort handlingsutrymme att tolka själv hur det här, vad man ska göra för någonting. Men de här tre perspektiven kan ju också konkurrera med varandra. För kulturinstitutioner har begränsade resurser. De kan inte arbeta med allt på samma gång. Man måste välja vad man ska göra mer tillgängligt, var det många intervjupersoner som sa. Och då är det så att styrningen som är kopplad till vissa delar av det här mångfaldsuppdraget, som till exempel till tillgänglighet och till jämställdhet, som nu också ses som delar av mångfaldsuppdraget, är både mer omfattande och tydligare än styrningen som är kopplad till etnisk och kulturell mångfald. När det gäller funktionshinderpolitiken, det vill säga tillgänglighet och jämställdhetspolitiken, så finns det återrapporteringskrav i regleringsbrev. Det finns, och det här är kanske viktigare än det finns alltså ansvariga myndigheter som stödjer och driver på utvecklingen. Och det finns konkreta delmål som ska uppnås och så vidare. Sammantaget så innebär det här att fokus riktas mot vissa delar av mångfaldsuppdraget där det är tydligt vad som ska uppnås och där kulturinstitutionerna kan få stöd i sitt arbete, medan andra delar där styrningen är vagare riskerar att hamna i skuggan. Kulturinstitutioner, de uttrycker ett stort engagemang för arbetet med att främja etnisk och kulturell mångfald, men många tycker att det är oklart vad som ska uppnås inom området. Och det finns en osäkerhet kring vad som är tillåtet att göra. Alltså får man till exempel fråga om etnisk bakgrund i publikundersökningar. Den här osäkerheten leder till att sådana undersökningar sällan görs. Så de kulturinstitutioner som nu arbetar för att främja etnisk och kulturell mångfald, de vet inte om deras insatser leder till att andelen personer med utländsk bakgrund i publiken ökar. Och i linje med det här så utgår sällan det arbete som görs från en analys av nuläget. Vilka är det som arbetar hos en? Vilka är det som besöker en? Och om det finns verksamhetsspecifika hinder för deltagande. Man vet inte om anledningen, orsakerna till ett lågt deltagande bland personer med utländsk bakgrund beror på ett ointresse för verksamheten. Eller är det diskriminerande strukturer? Eller bor man för långt bort från verksamheten? Är det språkbarriärer eller har man inte ekonomiska resurser att ta del av verksamheten och så vidare? Och det här är ju hinder som delas av många underrepresenterade grupper. Och tanken är att kulturinstitutioner ska ta reda på vilka orsaker som finns för ett lågt deltagande hos dem och sedan rikta insatser mot dessa hinder och inte mot grupptillhörighet. Det som görs idag bygger mer ofta på subjektiva bedömningar av hur läget ser ut. Men samtidigt så finns det ju ett levande samtal i kulturinstitutionerna om hur kan vi stödja etnisk och kulturell mångfald. Och medvetenheten om diskriminerande strukturer har också ökat över tid. Kulturinstitutionerna gör många integrationsfrämjande insatser. Men de är ofta särkopplade från ordinarie verksamhet. Och det här beror inte minst på de senaste årens flyktingsituation som har gjort att fokus har riktats mot nyanlända personer som man då gör särskilda insatser för. Men integrationspolitiken och arbetet med att främja etnisk och kulturell mångfald omfattar även insatser för personer med utländsk bakgrund som har bott i Sverige länge eller som är födda i Sverige och har en utrikesfödd förälder. Utifrån de svar som vi fick på frågan hur man kan utveckla det här arbetet med att främja etnisk och kulturell mångfald, så formulerade vi tre rekommendationer. Den första är tydliggör inriktning och fokusområden. Alltså oklarheter vad gäller vad som ska uppnås med mångfaldsuppdraget skulle kunna hanteras genom att uppdragets koppling till integrationspolitiken tydliggörs.
förslagsvis genom att i det här fallet de statliga kulturmyndigheterna, kulturinstitutionerna ges i uppdrag att berätta, att redogöra för hur de arbetar med förordningen om de statliga myndigheternas ansvar för genomförandet av integrationspolitiken. Och det är en förordning som bland annat handlar om att man ska verka för allas lika rättigheter och möjligheter och motverka etnisk diskriminering. Kulturanalys bedömer också att arbetet med att främja etnisk och kulturell mångfald skulle gynnas om organiseringen inom området utvecklades. Och det här handlar om att utveckla stödstrukturer för de, i det här fallet, kulturinstitutioner som ska genomföra politiken. Förslagsvis genom att en eller flera myndigheter inom kulturområdet får ett strategiskt så kallat sektorsansvar för mångfaldsfrågor. Och att en myndighet har ett sådant strategiskt ansvar, det innebär att det kommer finnas någon som tar fram ett kunskapsunderlag som de som ska genomföra politiken kan använda, eller att det finns någon som samordnar utbildningar så att allt inte behöver bekostas och lösas på institutionsnivå. För att kulturinstitutioner ska kunna arbeta integrerat med allas lika möjligheter att delta i kulturlivet, inklusive att underlätta utrikesfödda konstnärers yrkesetablering, så är det viktigt att man undersöker om det finns, vilka hinder, eventuella hinder ska jag säga, som finns för deltagande i den egna verksamheten. När det gäller ett arbetsgivarperspektiv så har myndigheterna redan ansvar att göra detta. De ska göra det i och med den diskrimineringslagstiftning som började gälla i år. Och då är det angeläget att ett sådant arbete görs med hänsyn till de kvalitetsmål som finns inom olika konst- och kulturområden. Så arbetet med de tvärpolitiska frågorna, det här med integrationsfrågor är en tvärpolitisk fråga, eller att främja etnisk och kulturell mångfald, ska inte ske på bekostnad av de kvalitetsmål som finns inom olika konst- och kulturområden, utan ska genomföras på ett sådant sätt att de bidrar till kvalitet. Och med det som utgångspunkt så kan också kulturinstitutioner få stöd i det här arbetet av forskning. Och när det gäller jämställdhetsintegrering i myndigheter, då finns redan ett sådant stöd att få genom regeringens satsning på jämställdhetsintegrering i myndigheter. Där nationella sekretariatet vid Göteborgs universitet för genusforskning stöttar organisationerna i hur de ska identifiera och riva hinder när det gäller jämställdhet. Sist då, men inte minst. Kulturinstitutionerna efterfrågar mer av samordning och samverkan i arbetet med att främja etnisk och kulturell mångfald. När det gäller om det en strategisk eller en sektorsansvarig myndighet skulle kunna uppdras att arrangera möten och samverkan mellan både kulturinstitutioner och konstnärer, behöver inte alltid vara på institutionsnivå, från olika konst- och kulturområden. Sen är det också så att det är ju många kulturinstitutioner som gör integrationsfrämjande insatser, och medvetenheten om det arbetet behöver öka så att det kan stödjas. Det var många intervjupersoner som berättade i den här studien att de får själva sitta på institutionsnivå och ringa runt till olika flyktinganläggningar i deras län för att ta reda på vad det är för språk som talas här. De är själva ansvariga för att översätta information om den egna verksamheten till de här språken och se till att det kommer ut. Men om det fanns en ökad samordning kring de här frågorna, där också kulturen ingår, så ökar ju möjligheterna att de skulle få hjälp med den här typen av arbete och också få tillgång till andra resurser som krävs för att arbetet med de integrationsfrämjande eller integrationspolitiska målen ska kunna genomföras på ett bra sätt. Skapa bättre förutsättningar för institutionerna att främja etnisk och kulturell mångfald. Mm. Det innefattar så riktat mot resurser kanske att man behöver satsa. Resurser, men vi trycker på det här med organisering, att utveckla organiseringen inom området. Alltså det är mycket,
Det finns en mycket mer utvecklad organisering när det gäller funktionshinderpolitiken eller jämställdhetspolitiken som också idag ses som delar av mångfaldsuppdraget när det landar på institutionsnivå. Och så har man det etnisk och kulturell mångfald här där det inte finns så mycket styrning idag, inte finns så mycket organisering idag. Och då kanske det blir lättare att välja att fokusera där det är tydligare, där det finns tydligare stödstrukturer också. Så det är med det vi försöker kanske lättare att peka på. Mäta och räknas också. Intressant. Tack så mycket för att du deltog. Du får en tidning. Tack. Häng kvar, hoppas att du gör det hela dagen här.